Hej, mitt namn är Peter Esse och idag tänkte jag visa Plex. Plex är mediacentret på alla släppar och det kommer ursprungligen från Xbox Media Center. Det projektet delades upp och bland annat kom Plex från det, ett annat var Boxy. Men Boxy kommer vi säkerligen komma tillbaka till ett annat tillfälle. Plex finns bara till Mac OS 10, Leopard, till skillnad mot Xbox Media Center som finns till Xbox, Mac OS, Windows och Linux. Här finns lite olika roliga saker såsom att titta på vädret, video, filmer. Skillnaden där ska jag förklara alldeles strax. TV-serie, musik, bilder. Om man vill stänga av programmet eller sätta datorn i vila använder man det. Och så massa inställningar. Enter använder vi för att gå in någonstans. Och Escape för att gå tillbaka. Piltangenterna givetvis för upp och ner. Även höger och vänster vid andra tillfällen. C är en bra tangent att komma ihåg på tangentbordet. För den får nämligen fram en undermeny som vi kan använda mycket. Samma tangenter på, eller förlåt, samma knappar på Apples fjärrkontroll är såklart meny och play-knappen. Får trycka på C, eller det som motsvarar C på fjärrkontrollen, håller ni inne play istället. Under våra filmer så finns det inte så mycket nu. Inte heller under tv-serier. Och det här video kom in. Man måste nämligen förklara var ifrån filmbiblioteket ska hämta sina filmer och likadant tv-seriebiblioteket. Vi trycker Add Source, Browse, gå in i vår hemkatalog, Filmer och så Filmer. Vi, för att veta att just filmer är filmer, så väljer vi Set Content och så använder vi de här piltangenterna här. Till att bläddra. Inte musikvideo, inte tv-serie, men däremot filmer. Och den databasen som vi rekommenderar, är Internet Movie Database. Vi automatiserar det och även det. Trycker vi Select. Okej. Och så kollar den redan nu vad det finns för roligt i filmkatalogen. Under tiden så trycker vi en Add Source till, Browse, hemkatalogen. Filmer, TV-serie. Och så tar vi, trycker vi OK. Där blir det fel, och det var faktiskt inte ens meningen, men då passar vi på att använda C-tangenten och Edit Source. Set Content, piltangenterna, och så var det tv-serier. Och i rätt fall så är det thetvdb.com som vi kommer använda. Vi automatiserar det också. Tryck Select. Okej. I och med att vi missade att lägga till det direkt så kom scannaren nog inte och kollar vad som fanns i den katalogen, så då gör vi det själva. Under tiden går vi tillbaka och väljer filmer. Som ni ser här så har det kommit två filmer. Det är allt vi hade. Postal. Det får man nog säga är årets sämsta film för övrigt. Men sevärd om man gillar dåliga filmer från en galen tysk. Här har vi Dead Space. Och där saknas lite, det finns ingen grafik till den. Så då trycker vi C. Edit title. Nej, förlåt. C. Movie information. Thumb. Och browse. Och så har vi då fått välja en bild, om vi hade haft dem, vill säga. Vill vi ändra bakgrund istället för någon som redan finns, så som Postal, så är det C igen, Movie Information,
fanart. Och då laddar den hem från en databas. Och denna var väl lite roligare. Och sådär. Så har vi. Och samma bildladdning i bakgrunden. Vill man ha en annan typ av visning på filmerna så... Nu är det ju bara två inlagda så det är inte så roligt. Men kanske blir det bättre att ha denna då. Eller varför inte en sån här. Eller varför inte gamla hela coverflow. Här kan man förtrycka om man vill sortera på olika genrer, år och så vidare. Ja, då råkade vi komma tillbaka dit. Själv vill jag nog ha denna. Får man mycket olika, har man väldigt stort bibliotek som man inte riktigt håller ordning på dem, så kan man få hjälp av en sökfunktion och party mode och olika sortering och så vidare. Den menyn får man genom att trycka på höger och gå tillbaka genom vänster piltangent. Vi går tillbaka och kollar in våra tv-serier. Vi har Babylon 5, Californication, Jericho. Men här är det någonting som har hänt. Men innan vi kollar på det så kollar vi om Tell Me You Love Me blir bra. Och det blev den ju. Man har flera säsonger, blir det så här. Och har man bara en så blir det så här. Fel med Jericho då är att det helt enkelt är fel Jericho. Och då får vi trycka på C, TV Show Information, Refresh. Och så väljer vi den Jericho som vi faktiskt ville ha. Nu ser det mycket bättre ut. Kanske vill vi ställa in lite grafik och sånt också. Slippa den fula tvn där bak. Då börjar vi med att trycka till höger. Väljer Show Fanart. Och så kommer den dit. Men kanske är vi inte riktigt nöjda med bakgrunden. Eller den gula bannern. Då väljer vi C. TV Show Information. Thumb. Och så tar vi en med lite mer attityd. Sådär ja. Och så byter vi bakgrund till den. Klart. Men hur känner den till vad det är för namn och säsong och namn på episoderna? Jo, för att träffa på det så gömmer vi Plex för en stund. Gå in under där vi har våra filmer och tv-serier. Och så kollar vi. Här är det magiska. Namn, streck, säsong, episod. Och så hittar den all information själv. Man behöver inte ens dela upp med mappa så här, utan det räcker med att man blandar säsonger och episoder. Får lägga in en ny tv-serie. Drar vi bara in den under tv-serie. Gå in i Plex igen. Gå tillbaka. Trycker C. Och Update Library. Och så har vi Heroes där. Som ni kanske såg så var det inte riktigt i ordning här. Mycket enkelt. Tryck höger. Sort by episode. Och när vi har gjort det på ett ställe så är det rätt på alla.
Men vi ska förklara lite vad det är för skillnad mellan video och filmer. Och filmer så hittar du vid det som fanns på Internet Movie Database. Men vissa saker som kanske är lite annorlunda hittar vi inte där, utan som till exempel Johan Glans World Tour of Skåne, som är en direkt kopia av DVD-filmen, en image så att säga. Och den kan vi faktiskt lägga till biblioteket automatiskt. Och vissa skulle väl kalla det skräck, men det är ju faktiskt en komedi. Och sådär. Ska vi tillbaka på filmen. Och där har vi Johan Glans. Det som är intressant är att det är faktiskt en DVD-image som jag sa innan. Och därmed så kommer hela DVD-menyn och allting klart. Och packat och klart, så att säga. Det är inte bara det enda annorlunda formatet som Plex kan spela. Även nedpackade filmer och tv-serier i RAR, uppdelat i RAR-filer, klarar den av, inga problem alls. Och så man behöver inte ens packa upp sina grejer längre. Men inte för att jag skulle insinuera att någon av er piratkopierar på något sätt. Så ser det ut man kollar på DVD-film. Och med det vill jag tacka för mig. Och jag hoppas ni uppskattar den här lilla guiden. Vi kommer göra flera. Och på återseende. Soprano.